Då ska vi se på den här uppgiften. Jag vet att y är större än 0 och x dividerat med y är lika med 5. Och kvantitet 1 det är y och kvantitet 2 det är 20% procent av x. Och jag tittar på det här sambandet. då x dividerat med y är lika med 5 Och så skriver jag om det. För x dividerat med y är lika med 5. Då kan jag multiplicera båda sidorna med y. Och få då x är lika med 5. Y. Sen dividerar båda sidorna med 5. Så får jag att x delat med 5 är lika med y. Och att dividera med 5 det är det samma som att multiplicera med 0,2. Så det här är det samma som att skriva 0,2x är lika med y. Och 0,2. Det här kan vi se som en procentuell andel av talet x. Så 0,2x det kan vi se som 20% av x. Det är då lika med y. Så här så får jag att 20 av x, ja det är ju y och där har jag y. Så kvantitet 1 är lika med kvantitet 2.